I första delen använde jag min VIC-20 för att visa de logiska operatörerna AND och OR. Båda de här operatörerna opererar på två operander. I moderna programmeringsspråk som till exempel JavaScript skrivs inte operatörerna ut som ord utan är istället representerade av tecken. AND skrivs som ett tecken och OR skrivs som pipe. För att testa lite JavaScript, använd programmet anteckningar för att skapa en fil med filändelsen .js på lämplig plats på hårddisken. Jag arbetar mot c:\temp och har skapat en fil där i som heter test.js. Kommandotolken behöver vi för att kunna exekvera programmet. Öppna den genom att till exempel trycka på start och skriv cmd och sedan enter. Om du vill bekanta dig med JavaScript kan du testa Hello World genom att i textfilen skriva wscript.echo parentes citat Hello World slut citat slut parentes semikolon och sen spara. Tänk på att JavaScript är skiftlägeskänsligt. Därefter i kommandotolken navigera till den sökväg där du sparade filen och skriv cscript.exe blanksteg test.js där test.js är ditt filnamn. Du borde nu se Hello World som programmets utdata. Tänk dig att du ska skicka en pizzabeställning från till exempel en mobiltelefon till en server för behandling. Du vill skicka med en serie av ettor och nollor som representerar den fyllning som beställaren önskar på sin pizza. För att klara av det här kan vi bestämma att olika bitsekvenser representerar olika fyllningar. Det samtliga bitsekvenser har gemensamt är att de består av endast en etta och resten nollor. Och de här bitsekvenserna är kända både av vår mobilapplikation och vår server. Därefter kan vi tänka oss att vi även har en variabel som innehåller själva beställningen. Det är innehållet i denna som vi tänker skicka. Givet att beställaren önskar skinka, ansjovis och ananas på sin pizza, tilldelar vi skinka or ansjovis or ananas till beställningen. De värden som tilldelas är alltså 4, or, 8, or, 32, vilket ger 44. Läser vi det här binärt så får vi 100, or, 1000, or, 100000. Vilket ger 101100. Om vi nu låtsas att vi vill extrahera de här bitarna från variabeln beställning så kan vi använda AND. Om vi undersöker huruvida beställningen innehåller ost kan vi fråga om 101100 AND 000001 är lika med 1, vilket det inte är. Kom ihåg att båda operanderna måste innehålla en etta för att AND ska ge ett som svar. Och eftersom vi inte stoppat in någon ost i beställningen så har den en nolla i första biten från höger. Om vi nu testar alla våra ingredienser på det här viset kommer vi se att programmet svarar med 0, 0, 4, 8, 0, 32 och 0. Och vi har framgångsrikt läst av de bitar som vi tidigare satte med OR. I JavaScript har vi tillgång till betydligt fler logiska operatörer som vi kan använda för att manipulera bitar och bitmönster än vad vi har i den gamla VIC-20. Vi kan till exempel skifta hela mönstret åt höger eller vänster och trixa med vår beställning. Betrakta det här tillägget som flyttar alla bitar ett steg åt höger. Nu blir resultatet istället 0, 0, 0, 8, 16, 0 och 64. I och med att bitarna har flyttat ett steg åt höger har även deras värde dubblerats. Om man skiftar ett decimaltals siffror ett steg åt höger blir deras värde snarare tiodubblat. Förutom AND, OR och bitshifting finns även exclusive disjunction, vars sanningstabell säger att operanderna måste vara olika för att resultatet ska bli en etta. Dessutom finns NOT, som faktiskt bara opererar på en operand. Not 0 ger 1 och not 1 ger 0. Den här justeringen kommer få beställningen att se ut som att det är ost, tomatsås, räkor och salami som är beställt istället för skinka, ansjovis och ananas. För att summera. Allt är egentligen ettor och nollor i datorn. Vi kallar dem här för bitar. Den minsta enhet som du kan allokera är en byte som består av 8 bitar. För att manipulera de här använder vi olika logiska operatörer som till exempel AND och OR. Som finns implementerade i princip vilken dator som helst, även om syntaxen och förutsättningarna kan variera från system till system. Mycket nöje!